som jag kan leva lyckligt i, med sorter som parmesan och brie från varje rikes mejeri. Så många ostar kan man hitta på världens alla bord. Ja, ostar är ett ord som är lätt att förstå av vår råtta oman överallt på vårt jord. Tusentals ostar med olika sorters konsistens, en del är goda, smakas masken, andra kräks du av igen. Och somliga ostar har smak av gammal prästmarsly, en bit av en lagrad limburgerost får det genast att fly till toa och spy. Ja, det är otroligt hur många sorter det är i länder här och där. Jag tror att jag blir kär. Jag kommer små ostar, vilket jätteskop. Vi framför nu allihop vårt ostupprop. Jag är en brittisk ost, Wensleydale, lagom fast med len konsistens och en lätt gräddig smak som är härligt uppfriskande. Välkommen, Wensleydale! Goddag! Jag är en australisk cheddar. En harmlös gyllengul kopia, inspirerad av cheddar och edam. Välkommen, cheddar! Jag är den tyska osten Edelpilskäse, edelgrönt marmorerad med härligt krämig smak. Lite möglig, men otroligt fräsch ändå. Välkommen, Edelpils... Edelgrus... Och välkommen! Tackar, ostar! Jag vill äta er alla! Åh, vad jag älskar ostar! Ostar av alla slag! Ostar, låt man njuter! I världen varje dag. Sjung allihopa! Åh, jag älskar ostar. Ostar av alla slag. En gång till nu. Ostar är något man njuter. I världen varje dag. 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 Muscles!